funkar. 05.30. Det är liksom två gånger på två veckor som vi ska vara på första planet ut från Arlanda. Inte det fjärde, inte det sjunde. Första planet ut ska vi på. Vad ska vi göra? Det finns ju matcher som väntar på oss. Det är exakt så det är. Det finns fotbollsstäder som väntar på oss. Och idag så ska vi ta oss till det jag nog vill beskriva som Europas just nu allra lyckligaste fotbollsstad. Napoli. 11 raka segrar. Inte en förlust på hela säsongen. Och när Neapel mår bra, då mår Neapel jävligt bra. Så då ska vi dit. Vi ska kolla på match. Mm. Men innan matchen, då antar jag att vi har alternativ. Vi har sysslor att utföra. Och det är upp till tittarna att bestämma vilken väg vi ska välja. Ska vi ta grundkursen? Det är ändå Neapel. Så alternativ ett måste ju vara gå i Diegos fotspår. Och då tänker jag att ja, men vi gör det man egentligen behöver göra när man kommer dit för allra första gången. Som väl du gör. Absolut. Ja, men absolut. Vi liksom tar the basics. Det ska man inte förringa. Jag kan känna att man nästan måste göra det när man väl kommer dit. Men vi har ändå en andra nivå också. Fördjupningskursen. Diego del 2. Eller Diego nivå 2 kanske snarare. Ska vi röra oss ut från centrala Neapel, ut i förstäderna och provinserna och berätta historien om det som på många sätt faktiskt är den mest fantastiska match som Diego någonsin spelade. Det är alternativ 2. Eller alternativ 3. Lite Diego men samtidigt också lite blågult. Du vet ju att vi har haft en svensk i Napoli med tröja nummer 10. Mm, just det. Och det är inte så det är jättemånga som minns det så jätteväl när Kalle Corneliusson kutar runt där i Serie C med 10 på ryggen. Men vi kan inte bara glömma bort det. Så frågan är det den historien vi ska berätta? Och ska vi därigenom försöka lokalisera i alla fall en person i hela Neapel som faktiskt minns Kalle Corneliusson? Så där har vi alternativen. Grundkurs Diego. Fortsättningskurs Diego eller Diego genom Kalle Kule. Det är alltså vilken utbildningsgrad jag ska ta idag? Ja men lite så. Ska du ta det man verkligen behöver från början? Eller ska du hoppa över första steget och gå direkt till en lite högre hylla? Eller ska du välja då den svenskfärgade vägen? Det är det som är frågan 05.32. Nu ska vi kolla resultat. Det ska vi. Ja. Jag måste få veta. Vad vi ska göra. Exakt, är det du som drar snabbast? Ja. Men vem tycker du vinner frukosten? Ja va? Ja, jag vet inte fan. Ingen av oss äter väl egentligen frukost. Nej. Men det är klart att du vinner oavsett vad det är. Så är det bara att acceptera att segern är din. Men det är märkligt att du inte tog den varm. För de värmde ju min muffins. Jaha, ja, men det kanske inte var jag som beställde och betalade och pratade med personalen. Nej, det kanske var så. Okej, okay. Nu ska vi se. Omröstning. Ja. Okej, okay. Vad ska vi göra idag? Se resultat. Ja. Rösta. 38%. Kalle Kula alltså. Vad känner du inför det? Otroligt. Det var inte vi hade väntat mig. Det är väl om jag ska vara helt ärlig inte det jag tycker är bäst bild av fotbollsstaden Neapel. Men jaha, nu är det så här. Minns någon Kalle Kula? Ja, ja. Då är det så det får bli. Hur många gånger har du varit i Napoli? Italien 90 står det fortfarande. Och vänta, nu ska jag lista ut vart fan vi ska. Du, vänster. Vänster. Jajamensan. Ja, nu börjar vi prata om tidigare besök. Ja, berätta. Nej, men det var det så jävla mycket. 4-5 gånger kanske. Och det är en speciell plats på jorden, det är det ju. Varför är den så... Men... Därför. det är mycket flexibilitet som råder. Det är ju rörigt och det är stökigt och det är kaosigt och det är liksom charmigt och jobbigt på samma gång. Är det jag som är stad? Ja, det finns något i, det finns något i den parallellen faktiskt. Men ännu mindre strukturerat och ännu mer på uppstuds. Det är fan en stad som studsar just uppåt. Hela stan är en jävla uppstuds. Var det? Ser du inte? Ja, nu kommer du.
Men hon blinkade ton. Jaha, nu ska den där jäveln ut i fil. Ska hon här, nu kommer motorcykeln. Ja, lilla då. Ja, jag vet inte vad ni ska göra. Det är tråkigt. Jag kan börja med motorkörningarna. Jo, men det måste vi få. Men jag tror att det är detta en bil. Nu kan du bara ligga och glassa här. Ja, men här har ni ställt fram en massa bord också. Bra ställe. Oj, kolla här. Här kör jag rakt in i restaurangen nu. Fan, ta take away. Så ner rutan. Alltså, det piper så mycket. Så det är som en jävla musik. Kört igenom de mest trafikerade gatorna jag varit med om, klättrat upp, men allt var värt. Ja, men hur känner du efter halvannan timme i Neapel? Det är ju en stad som lämnar intryck på besökarna som kommer hit. Det är ju en ganska extrem stad. Det är liksom de maxade reglagens stad och det är ju motsägelsernas stad. På många sätt liksom kanske den vackraste staden i Europa, på vissa sätt. Rätt jävla nedgången och återigen på många sätt kanske den mest välkomnande och gästfria stan man överhuvudtaget kan hitta. Men samtidigt stundtals också ja, men lite obehaglig och kanske till och med farlig. Så det är ju ett speciellt ställe på jorden och det är ju framförallt numera Diegos ställe på jorden. Och det baserar ju sig på hela den här utgångspunkten, den här motsägelsen. Världens dyraste fotbollsspelare i Italiens fattigaste stad. I staden där det aldrig uppnåddes någonting, där det aldrig uträttades någonting, där det definitivt aldrig vanns någonting. Ja, hit kom han, vann två Scudetti, vann UEFA-cupen, gjorde Napoli till störst och bäst. Och Neapel är också en väldigt ja, men vidskeplig stad. De ska ju ha 52 olika skyddshelgon för att på något sätt freda sig. Det här är ju liksom staden som också ligger i vulkanen Vesuvius skugga. Så för att på något sätt överleva, för att inte bli ett nytt Pompeji, så tillber man dessa 52 skyddshelgon. Men egentligen är väl det numera det 53:e som är det verkliga skyddshelgonet. Santa Maradona. Och ja, nu har vi gått här lite grann och du märker ju själv, det är inte bara en mural, det är ju vartenda gathörn, varenda butik, varenda flaggstång hedrar ju på något sätt minnet av deras Diego. Jag tror verkligen, det finns inte någon stad i hela världen där en fotbollsspelare har samma status. Liksom vad skulle det vara? Pelé i Santos? Nej, det är inte Cruyff i Amsterdam, det är inte heller jämförbart. Det är Diego i Neapel och då kommer man inte ens härifrån. Och liksom, vi hade kunnat gå vidare till en bar där uppe, då har de ju bevarat Diegos gamla hårlock som på något sätt ska vara en artefakt som skyddar mot all ondska. Men nu är det ju inte det vi ska göra. Nu har vi varit här inne i centrala Neapel och nu har vi sett muralerna och känt på Diegos anda. Men nu ska vi gå i andra fotspår, för vi har ju haft en svensk som har spelat i Diegos tröja. Liksom den tröjan som egentligen var fridlyst. Den tröjan som ingen människa skulle ha få ha. Den iklädde sig Kalle Corneliusson. Och det är klart att vi måste ja, titta lite närmare på hur känslorna och minnena här i Neapel egentligen ser ut efter det. Innan jag går in på fokus Kalle, så måste jag bara landa i att jag trodde att det skulle vara mycket Maradona. Alltså verkligen. Men på det sättet som det varit på de här gatorna vi har kört nu, eller detta liksom som man upplever här, det är ju något helt annat. Ja, och det här är ju liksom absolut epicentret. Det här är ju muralen. Den är ju nu, vad fan blir det? Den är ju över 30 år gammal. De målade den från början efter att de hade vunnit sin andra ligatitel. Och sen dess har den funnits här och nu har det ju blivit en typ av turistattraktion. Och så var det inte förr, för det här var ju de fattiga kvarteren. Några av alla de farliga kvarteren, de spanska kvarteren. Nu har de ja, men fått någon typ av uppsving, även om det fortfarande är ganska rustikt.
men muralen har hela tiden bevarats. Börjar den falna, ja, då bättras den på. Och det sägs ju att när Diego fortfarande bodde här i stan, då hände det att han vid något enstaka tillfälle i skydd av natten kom hit och bara ställde sig och tittade. Det gick ju inte på dagen, det var totalt omöjligt. Det gick inte på natten heller, ifall han inte liksom var maskerad med en motorcykelhjälm. Men någon enstaka gång, när lugnet hade lagt sig efter ett 3 veckor långt titelfirande, då kunde han komma hit, så kunde han ställa sig, så kunde han titta upp och själv ta in och reflektera kring hur enormt mycket han betydde för väldigt många människor. Vi tar oss ner där och sen är Kalle. Sen är det Kalle time. Det, oh. Det kändes högre nu. Oj, bil direkt, bil. Vänster. Ja. Vi får hoppa ur bild. Pasta. Diego pasta. Sugen. Tror du han åt pasta? Det är klart som fan att han åt pasta. Han åt allt. Alla åt honom. Men undrar vad fan ser du? La Bomba, La Bomba de Maradona. Fan, Bomba, inte den jävla trumma liksom. Det kan inte vara det. Nej, det är bageri. Ja, det är nog gastro. Ja, men det är klart vi ska ha La Bomba, de Maradona. In, du har kontanter, du får köpa Bomba. Ska jag bara? Ja, in och köp Bomba. Ska jag bara säga det? Ja, för fan. Hello. La Bomba Maradona. Mm. Här har vi La Bomba. C'è o è finita? Du får fylla i. Är det slut på bomben eller? Är det finito? Nej, han har ju något på gång. I mikron? Okej, perfekt. Okej, perfekt. Kalle Corneliusson, remember him? Non compri. I'll show you. This is. Togli. Non possible for Naples cutter for Rolex. Togli. Pericoloso. Du måste skatta av klockan, ta snoren. Okej. Amen. Thank you. Cornelius, yes. You remember? Yeah. What? Serie C. Serie C. Lui. Svedese. Bueno? Bueno. Wow. Kalle, han är stor. Han är stor, Kalle. Mm. Bara Bomba de Maradona och Kalle, jackpot. Ja. Sen är det väl kanske inte den mest utförliga skildringen vi får av Kalles liv i Neapel. Han var ju glad. Ja, absolut. Alltså Kalle har gjort något positivt. This one? Yes, one. Yes, perfect. What is it? Is it bread and... Bread in the salon. Mm. Cheese, meat, eggs. Wow, everything. Okay, thank you. Mortadella, provala. Ja. Vad ska han inte ha host eller? Vadå? Man ska inte pröjsa. Jo, för fan, för helvete. Inte hos bagaren. Nej. Alla sina sysslor. Thank you. Thank you, grazie. Bye bye. Där är femman. Ja, tackar. Femman. La Bomba di Maradona. Så det kanske inte är käk för en vegetarian, nej, men det är fan en bomba. Ja, det är det fan i mig. Ja, den är svinvarm, så att vi tar den på vägen. På volley. Vad blir det nu? Grön och äpple juice, Maradona juice. Det är min typ av bomba. Toda Maradona. Emilia, non c'è una bandiera italiana, toda Argentina. But, do you remember? Noi siamo Argentina. Kalle Corneliusson. Svedese. Yeah. Penso Napoli in Serie C. Yes, me lo ricordo, Serie C. Yeah, number 10. Yes, me lo remember you. Han sa, I remember you. Han trodde du. Han trodde jag spelade. Nej. Jo, men det var ju bara grammatiken. Han visste allt om Kalle. Ja. Ja, han sken ju upp. Ja, det är klart man gör. Och han pressar in sån liten. Ja, men här liksom det... Klart att det är Maradona-juicen. Ja, visst. Helvete om han får pressa. Han kämpar, det gör han. Bara granatäppel. Maradona-juicen. Muy forte. Han är stark. Här trycker grejerna. Ja. Gillar du granatäppeljuice? Ja.
När jag var i Iran en gång, då var fan det enda jag gjorde att jag drog runt och drack granatäppeljuice. Det var de sjukt starka på där. Men bra här också. Ja, han gjorde jobbet. Man vill ju tro att det är någon form av vitaminbomb. Det, där det, känns det är ju. Så, ja. Det är ju bomba. Mm. En annan typ. Den sanna bomba, Maradona. Hallå Kalle, Erik Niva här. Ja, nej, men jag hör dig bra. Jag är mitt i spanska kvarteren själv, så det är lite stimmigt här också som du vet. Nej, men det är helt lugnt. Vad sa du att den heter? La? Perfekt, tack så jättemycket. Ha det bra nu. Hej. Kalle. Kung Kalle. Kung Kalle? Jajamensan. Helvete. Nu håller vi på att kartlägga hans liv här i trakten från första till sista steg. Så fotspåren, de är upptrampade och vi ska följa dem. Och upp här först. Höger. Yes. Här uppe, alltså du ser blåa skylten. Ja, där. Där får jag köra. Där? Va? Nej, vi tar nästa. Ska jag backa? Jag tror att man vill nästa. Hon frågade mig om jag ville ha full försäkring. Och kanske jag borde ha sagt ja. Du är inne på en röd sträcka så du pratar rulla. Men ja, vad fan Kalle Kula bor i gated community. Men vad fan, Kalle? Är du säker? Nej. Rippa, Maria, pass. Säker är man aldrig. Men alltså gatjäveln heter Contrada La Schiana. Det är inte nödvändigtvis så, men det är ju Maria. Absolut. Ja, men varför vi kan backa för det sen? Vi kan backa. Jag backar. Alltså, den vill ha oss dit, men det är ju den här jäveln som är... Ja, backa och sen ut höger. En lång jävla gatjävel. Denna? Ja, och det är den. Så snett upp här är ju det han säger. Ja, då drar vi in till stan. Vänd! Från gated community till vita dukar. Ja, nu hamnade vi här. I Pozzuolis hamn som vi har några hundra meter nedanför oss. Ja, men vi har ju bedrivit jakt på, inte Kalle Corneliusson kanske, men på Kalle Corneliusons avtryck i Neapeltrakten. Och det kanske inte var jättestort, men ändå märkbart. Alla vi har konfronterat med en bild på Kalle låtsas ju i alla fall känna igen honom. Sen är det ju alltid lite oklart om de har en aning och menar de Kalle, tror de att jag är Kalle liksom. Det, ja, det finns väl inte de där riktigt uttömmande berättelserna om Kalle Corneliussons tid i det Napoli som spelade i Serie C. Och vi ringde ju Kalle och liksom kollade vad han själv tyckte att vi skulle besöka för ställen och ifall det fanns folk som han kände som fortfarande fanns kvar här. Och visserligen hade han kontakt med flera av de gamla spelarna ur laget, men de hade ju spridits för vinden, de var inte napolitanare, så de fanns mest överallt. Det var några gamla restaurangägare här i trakterna, men den killen hade inte orkat öppna några portar för sin restaurang den här dagen, så liksom det fanns en gräns för hur länge vi kunde jaga folk som eventuellt hade kommit i kontakt med Kalle Corneliusson. Vi fick några som påstod att de kände igen honom och därmed tyckte vi väl att vi hade fullgjort vår plikt gentemot tittarna som röstade fram Kalle. Man kanske inte riktigt det alternativ vi själva kände var det vi var allra mest sugna på, men vi lämnade Diegos Neapel och rörde oss då ut till Kalle Corneliussons Pozzuoli. Gatan den hade bott där, den var igenbommad, det var någon typ av gated community. Men det här är då, ja, men delar av den lilla trivsamma samhällskärnan. Och här sitter vi nu. Det är ju långt ifrån det vi upplevde inne i Napoli.
Ja, det kan man säga, och det är väl såklart förklaringen till att både vi och Kalle hamnade här. Det är en annan känsla, och vi kände ju efter bara några timmar inne i Neapel att man blir rätt trött i huvudet. 5 minuter. I synnerhet om man ska försöka ratta en stor bil genom väldigt trånga gränder, så det var väl inte helt ovälkommet att komma in i ett annat tempo. Och har man då det omkring sig precis hela dagen, och är man dessutom fotbollsspelare i stadens stolthet, är det att begripa att man vill komma bort lite grann. Men det är ju en skillnad mot då exempelvis Diego Maradona, som bodde kvar inne i stan. Alltså inte i centrum, inte i kvarteren där vi var, men i Posillipo, som ändå är liksom ett område som absolut tillhör Neapels själva stadsstruktur. Och dit vände sig Kalle Corneliusson också när han först blev Napoli-spelare. Han var med någon mäklare i de kvarteren och liksom kollade sig omkring och trodde att det var utgångsplatsen att bofästa sig på. Men när han hade suttit på mäklarkontoret och skulle gå ut till bilen, ja, då var bilen rispad av oklar anledning, men då kände jag bara nej, ändå inte. Och då fick han detta rekommenderat, och här är det ju väldigt stillsamt och lugnt. Nästan för. Ja, kanske, men just som kontrast gentemot det som pågår 1,5 mil inåt, så förstår man ju att det funkar. Och han berättade ju att ja, men, vi kunde plocka aprikoser i trädgården, och här nere går liksom båtarna ut i Ischia ifall man liksom vill upptäcka arkipelagen, och det är ju fint som tusan. Men du, innan vi stänger dörren till det här vägvalet, hur hamnade Kalle i Napoli? Ja, för många kanske det börjar på historien. Först så är det liksom avrundningen. Men det var ju en annan fotbollstid. Diego hade lämnat, och Napoli hade gradvis sjunkit, inte bara tillbaka där de hade varit förut, utan ännu djupare. Det blev någon form av vakuum efter Diego, och allting bara raserades och ruinerades. I slut var klubben bankrutt och blev tvångsnedflyttad ner i Serie C, tredje divisionen. De måste försöka liksom pussla ihop en konkurrenskraftig trupp i den kontexten. Och detta är sommar 2004, då Kalle precis har gjort ett halvår i Salernitana i Serie B, inte så långt härifrån. Så han hade napolitanska ögon på sig, och sportchefen Marino kom med ett erbjudande, och Kalle hade väl egentligen tänkt sig att flytta upp från Serie B till Serie A, inte ner från Serie B till Serie C. Men det var ju Napoli. Och någonstans säger man inte nej till Napoli. Och sen kom det ju även att visa sig, och det här är ju nästan liksom historiens själva kärna, att i Serie C får man inte själv bestämma över truppens tröjnummer. I Serie A, i Serie B, då lämnar du in en lista. Här är våra 25 namn. Den killen spelar med 4, han spelar med 13, han spelar med 19, och så kommer det vara hela säsongen. I Serie C var det 1-11 varje match, och du hade inte rätt till några luckor där. Och Napoli hade ju pensionerat tröja nummer 10. Det var ingen som skulle använda den. Men i Serie C så var de tvungna att använda den. Och då blev det bara uppställt att ja, högerbacken 2, vänsterbacken 3, mittbackarna. Vänster mittfältare spelade nummer 10. Och i vissa matcher var Kalle Corneliusson killen som gick ut på San Paolo och spelade i tröja nummer 10. Och du har själv varit några timmar i Neapel. Du har väl fått någon form av känsla för vad det kan innebära att ha på sig den tröjan och gå ut på den arenan i den här staden och spela med tröja nummer 10. Inte alldeles enkelt, men samtidigt såklart ett minne för livet. Och han säger det att han gjorde mycket själv i sin karriär. Han spelade i Champions League och han spelade i landskamper för Sverige. Men vad blev han ihågkommen för? Att han spelade några matcher i tröja nummer 10 för Napoli i Serie C. Fan, kan ni tänka er? Vi hade Diego, tröja nummer 10. Och sen gick det drygt 10 år och sen spelade vi i Serie C med någon jävla okänd svensk som var lite blond och sprang runt i tröja nummer 10. Det är ju bara för att det är en så konstig, knepig grej. I Sverige så kan man ju se på det utifrån och tänka att ja, det fanns andra som åstadkom mer rent sportsligt i sina karriärer.
Men var det någon annan som fick spela i tröja nummer 10 för Napoli? Nej, det var det inte. Och där är ju Kalle Corneliusson unik. Och det han gjorde kommer ingen svensk någonsin göra igen. Och det säger han ju också när man pratar med honom, att på många sätt var väl tiden i Neapel ändå en höjdpunkt. Inte för fotbollen som spelades och inte för lönen, pengarna han tjänade, men för alla upplevelser han fick och för minnena han erövrade. Han stängde mer eller mindre sin tid i Neapel med att delta i Ciro Ferraras avskedsmatch. Och Ciro Ferrara, son av Neapel och mittback i Maradona-laget. Han flyttade sen norrut och spelade för Juventus. Men när han skulle lägga ner allting, ja, då skulle det vara en stor avskedsmatch inne på San Paolo. Och vem dyker upp? Ja, killen som inte hade varit i Neapel på mer än 10 år. Killen som faktiskt ändå hade flytt härifrån lite grann med skattesvansen mellan bena och Camorran svävande ovanför sig och oäkta barn som man vägrade erkänna. Och det var en jävla röra när Diego lämnade. Och det dröjde länge innan han återvände. Och då lämnade han ju efter sig en faderslös stad på många sätt. Men en dag, våren 2005, så återvände han då. Och hela Neapel, hela regionen hade ju väntat och den detonerade. Det var som svavelvulkanen fick ett utbrott. Det ska ha varit känslor och liksom intensitet som saknade motstycke. Och man satt där i Napolis hemomklädningsrum när Diego till sist kommer tillbaka. Kalle Corneliusson från Göteborg. Det är också en upplevelse, det kan man verkligen konstatera. Och passar det nog så kommer pastan in. Perfekt timing, grazie. Vi tackar för oss. Tackar Kalle Corneliusson för att vi fick komma till Pozzuoli. Exakt. Det var inte vad man hade föreställt sig för några dagar sedan. Men när fotbollsresan är ute och vägvalen ska göras, då böjer vi oss för tittarna och vet aldrig var vi hamnar. Och nu ska vi ta ner pulsen ifrån trafiken, känna oss som Kalle och äta pasta. Känna oss som Kalle, det är vad vi ska göra. Det här kan de. Kanon.